Kolla här, jag har byggt en bänk. En självbärande bänk i endast 2220 virke. Hej på er! Hur jag byggde den här får ni se alldeles strax. Men det som är lite bra tycker jag med den här, det är att den är applicerbar på så mycket. Till exempel som en bänk då, och förvaring. Och tar du bort det här locket, då kan du bygga blomlådor i samma konstruktion väldigt enkelt. Kolla här!